Hej och varmt välkomna till en podd om garn. Jag heter Stina. Och jag heter Sofia. Och på Ravelry och Instagram heter jag bland barn och garn. Och jag heter Virkmamma på båda ställena. Det är så smidigt med samma namn. Ja, och här sitter vi nu igen. Mm. Och vi kommer ju som vanligt prata om färdiga projekt och pågående projekt och vad vi har köpt för garn. Och sen också lite till som kommer sen på slutet. Mm. Mm. Så vi börjar med färdiga projekt. Mitt första färdiga projekt är ett helt nysläppt mönster av Emily Linitz som heter Balloon Socks. Jag fick teststicka denna socka. Och jag har teststickat storlek 28-30. Och det är lite jobbigt att teststicka tycker jag. För man måste ju följa mönstret till punkt och pricka. Och jag tycker det är jättesvårt. När det liksom är en helt annan häl mot vad jag tycker om och sådär. Men ja, jag fick ihop en socka. Och jag har använt mig av hennes egna garn. Hennes sockgarn. Nu måste jag tänka här. Ena färgen heter Tulip och den andra Bellis. Och just nu så kommer jag faktiskt inte ihåg vilken som är vilken. Men det är i alla fall 75% merino och 25% nylon. Köptes på 50 grams härvor. Och jag tror att det till detta par gick åt typ 26 gram eller något. Väldigt, väldigt lite i alla fall. Så mycket restgarner blev det. Men de är ju jättefina. Så, så fina. Och sen vet jag att på mönstret sen så har hon broderat dit ballongsnöre på en del ballonger. Men det var ett väldigt, väldigt bra skrivet mönster. Lätt att sticka. Lätt att följa. Väldigt kul. Så, rekommenderas bara. Det finns på Ravelry numera. Jag måste däremot komma ihåg att ta kort så att jag kan lägga upp projektet och lägga ut projektet. För det har jag glömt. Det var de. Mm. Och jag har den här. Som är ju första gången jag var med här. Oj, snygg. Snygg håret. Det är ingen skönhet. Då hade jag ju stickat hela broschen. Alltså den är så stor den här. Den är jättestor. Ja. Börja här, stickat hela briochen och så hade jag stickat första lövet. Så typ där någonstans var jag. Och så tänkte jag, nej den här får nog vila fram till våren. Då blir jag nog sugen på den igen. Men sen så började jag sticka på den. Och spetsen gick ju så mycket fortare än briochen. Den är jättefin spetsen. Ja, jag är jättenöjd. Jag skulle nästan kunna tänka mig ha en i bara spetsen. Ja, alltså jag gillar ju lövspets. Ja. Väldigt mycket. Det är inte första projektet jag stickar i lövspets. Nej. Och sen i mönstret så ska det vara pk-avmaskning. Och jag älskar inte varken att sticka pk-er. Jag tycker inte de är supersnygga. Och framförallt inte att blocka pk. Vilken tur att man kan välja själv. Precis. Det är det som är så bra med stickat. Men du, ska vi försöka visa hur stor den är? Jag tror att det går. Ja, ja men om... Det går. Jag kan med mig här. Nu har jag inga glasögon på mig så jag ser inte. Inte heller. Systrarna blinda. Men så här stor är den i alla fall. Och nu spänner jag ut mina armar. Så ja. Typ 3 meter lång kanske. Ja men typ. Ja. Nej. Jag är 1,68. Ja men 2,5 kanske. Jag har min axel där. Din axel. Ja. Ja för det här måttet därifrån och ut så då ska man vara 1 meter. Ja det är ungefär 1 meter. Ja. Ja, 2,5 meter. Ja. Den är jättestor i alla fall. Hörs vi när ni pratar här borta, tror du? Det hoppas jag. Vi har ju inga mikrofoner. Vi spelar in en vanlig mobiltelefon, så liksom ljud och ljus blir som det blir. Så 2,5 meter tror vi att den är ungefär. Jag har inte mätit. Nej. Mm. Men den kommer värma dig i alla fall. Det kommer den definitivt att göra. Vad var det för garn du hade använt? Nu ska vi se. Det här vita som är på baksidan här. Ja, det är 2 garn där också. Ja. Så här är det ju så mjukt och... Ja, det är. Ja. Så det här vita är opal. Vanlig sockgarn. Och det här flerfärgade är från Moods of Color.
Och jag kommer ju fortfarande inte ihåg vad färgen heter. Det finns så många färger. Ja, hon har så väldigt många fina färger. Och det här rosa är från Mandusana och är i färgen Nymphadora, hennes sockarn. Så fint. Mm. Mm. Så jag är supernöjd. Det förstår jag. Det hade jag också varit. Det är bara att den är väldigt stor man ska ta på sig. Precis. Sen har jag ett till, eller var du färdig eller ska du prata med? Jag är färdig. Ja, jag har ett till färdigt projekt. Jag provstickade ju som sagt balloon socks i storlek 28-30. Det är den minsta storleken i mönstret. Min blivande treåring kommer ju inte kunna ha de här än på ett tag. Så då gjorde jag ett par till, fast alltså jag tog egentligen bara diagrammet. Och eller jag, nu kommer jag inte ihåg hur många maskor man började med på den här, men själva ballongen är på 6 maskor, så jag minskade helt enkelt med 6 maskor och stickade ett par till i precis samma färger. Gjorde lite längre skaft, för jag vet att barnet som jag har tycker inte om när skaften åker ner. Och de här har inte jättelångt skaft, så det finns en risk för att hon kommer tycka de här är för korta när hon väl kan ha dem. Så de här gjorde jag lite längre. 6 maskor färre runt om då. Annars har jag gjort dem nästan precis. Jag har gjort min vanliga häl. Det här är också en häl med förkortade varv. Men här ska man liksom sticka runt med hälfärgen. Och det har jag inte gjort här. Så. Och det här är också det som är så kul när man stickar. Man kan ju ta diagram som man tycker är fina. Och göra till den man själv vill. Ja, samma färger som de andra. Men de här hoppas jag att hon kan ha. Vad blir det? Kommande vinter helt enkelt. Så, det var det. Vet du vad jag kommer ihåg? Nej. Jag glömde se vad mönstret heter. Ja. Vad säger den nu då? When the rainbow is enough. Så. Yes, ja. Av Marley Cole. Finns på Ravelry. Och jag sa ju faktiskt Balloon Socks med, av Emily Linnitz. Så. Yes. Då har vi pågående projekt. Och du ser ut att ha lite fler påsar med dig än vad jag har. Tycker du? Ja. Det är bara 4. Ja, en av mina stickningar är ju borta. Alltså jag stickade på den i, vad är det för dag idag? Det är tisdag. I lördags stickade jag på dem. Det är ett par sockor till min lillebror. Det var de jag la upp sist vi spelade in. De är alltså nästan klara. Det är typ 2 cm och sen tåna kvar. Och nu hittar inte jag påsen. Jag börjar fundera på om de ligger i Robbans bil. Om jag har varit ute och åkt med honom och stickat. Och sen glömt i bilen. Det vore ju fruktansvärt om jag har glömt dem någonstans, tänker jag. Så nu sitter jag och tänker på vart jag har åkt, men det kommer jag inte heller ihåg. Ja, men det är jätteirriterande att jag inte hittar den i alla fall. De är ju snart klara. Ja. Och jag måste innan sticka klart dem till på lördag, för då ska födelsedagsbarnet få dem. Ja, just det. Ja. Han växer. Han växer ju. Eller jag blir äldre i alla fall, han växer inte så mycket längre. Nej, inte ens på bredden. Nej, jag vet. Han har krympt på bredden. Ja. Ja. Jättekonstigt. Men så är det. Ska jag börja? Ja, du får börja. Okej. Okay. Jag kan sticka lite. Jag kan börja med min läppa. Lite grann har hänt på den sen sist. Den har fått... Jag har tagit av för ärmar. Ja, det hade du inte gjort sist. Nej, det hade jag inte. Jag tror jag hade nog börjat... Jag gjorde klart hela oket, så var nog här nere någonstans, tror jag. Så att jag stickade lite till och sen tog av för ärmen. Så att nu är det bara att mata kropp. Och det var så roligt att mata den där kroppen, tyckte jag. Det var så där precis lagom. Ja, men man har 3 varv vanlig slätstickningar hela tiden. Men 3 varv med enfärgat. Och sen... Nej, 2 varv var det? Nej, 3 varv. 2 varv. Va? Ja, jag tror jag körde 2 varv. Jag tror att det stod 3 varv. Jag kan ha läst fel. Ja, jag kan också ha läst fel. Ja, men det spelar inte så stor roll. Jag kör 3 varv. Och min sen ligger ju där. Jag har inte suttit i knappandet än. Jag tror det var där jag hade kvar sist vi spelade in också. Ja, det var. Men det är så tråkigt så jag har inte gjort det. Så den stickar på. Mm. Och den blir jättefin. Ja, jag känner mig nöjd med den här färgerna faktiskt. Tacka mig. Ja. Det är jag som har bestämt färgen. Ja, men alltså... Fast du bestämde plats. Jag har haft sån beslutsångest på hur jag ska placera färgerna. Det är svårt. Ja, och sen blev det så, nej, det här blir inte bra. Men sen man kommer på nästa färg. Mm.
Då är det som att det rättar upp sig lite. Här, jag repar upp en gång. Ja, det kommer jag. Du tog bort det rosa. Mm. Ja, det rosa tog jag bort från början. Men där jag har grönt här, där hade jag grått. Mm. Och den kände jag mig inte nöjd med. Men nu blir det väldigt fint. Ja, jag känner mig nöjd. Kul. Yes. Jag stickar då på, som många andra märker i mitt Instagramflöde, en Anarchy. Den ser inte jättemycket ut för världen. Det är liksom, jag har inte tagit av för ärmar eller någonting. Nu är det sista varvet innan jag ska ta för ärmar. Först ska jag säga att det här var ju inte en Anarchy sist vi spelade in. Då var det här en Zweig. Jag har stickat på Zweig jättelänge. Jag vet att jag stickade på den i somras. Och den har legat och vilat och vilat och vilat. Och sen så tvingade jag mig själv till att ta tag i den. Alltså spetsen, och jag kom inte riktigt överens på Zweig. Det var väldigt långa repetitioner. Och det var liksom ingen sån här upprepning. Jag tror att ni hör barn i bakgrunden också. Det får ni leva med. Ja, i alla fall Zweig och jag. Till slut tog jag mig i alla fall igenom spetsen. Jag kom så pass långt så jag skulle dela av för ärmar. Och märker då att jag saknar 24 maskor. Och jag hade stickat den rätt så tajt redan från början. Och insåg att nej, men med minus 24 maskor så kommer jag inte kunna använda den. Så liten är jag inte. Så då svor jag lite. Och sen så tittade jag på Instagram och ser Anarchy av Sara Stark. Ena halvan av Stickerian podcast. Så som så många andra så la jag helt enkelt upp den med mitt Zweig-garn. Och jag har redan nu kommit längre än på Zweig. Och det jag gillar, nu kommer inte ni se något, men det är liksom den här ärmen. Först ökar man liksom bara ut på kroppen. Och sen ökar man bara på ärmen. Ja. Ni ser inte så mycket mer än så just nu. Ni kommer att se mer nästa gång. För då tror jag att den här är klar. Garnet är... Skulle du säga något? Det går ju undan för att det var inte så himla länge sedan du repade upp Zweig. Nej. Så det går fort? Det går jättefort. Och det är ju alltså, bara slätstickning. Men ett garn från Cascade, ett fingeringgarn. Jag tror att egentligen så rekommenderar hon ett tjockare garn. Det här är alltså 400 meter på 50 gram. Nej, det är inte ens där. Det är 500 meter på 100 gram blir det. 250 meter på 50 gram. Så 500 meter på 100 gram. Och jag tror att det här garnet som hon har rekommenderat är 350 meter på 100 gram. Jag har inte provlappat och jag har inte mätt min stickfasthet. Jag bara stickar på. Men jag har rekommenderade stickor, 3,75. Jag tänker att det blir liksom en lite luftigare t-shirt. Men där de rekommenderar, det är väl merino och linne. Och det är alltså olika fiber beter sig lite olika. Ja. Så att en del fibrer kan ju liksom vara tunga, fast de är fortfarande tunna. Ja, så är det. Men jag tror att det, alltså det känns bra. Jag tycker att själva tyget blir fint. Sen är det lite ojämnt här längst upp, för det är det upprepade garnet. Så det var ju liksom lackigt när jag stickade med det. Men jag tror att det här blir superfint. En Anarchy som sagt. Och jag är redan nu så mycket mer nöjd än vad jag var med Zweig. Det ska vara, den är jättefin. Ja. Och jag tror att jag kommer passa väldigt bra i den här färgen. Det tror jag med. Jag var lite sugen på den också, men sen har jag så mycket projekt så att... Menar du det? Nej, jag har bara fyra så det är egentligen inte så mycket, men... Ja. Jag plockade ju ordning inför nyår. Alltså alla mina projektpåsar, fyllde dem med garn och planerade ett projekt. Så gjorde jag inför förra året också. Då var det ju Zweig i påsen. Det var ju inte en Anarchy, för den var ju inte en släpp då. Men jag tänker, jag använder ju samma garn. Så då är det okej. Ja, det är klart okej. Det finns inga regler. Nej, jag vet. Eller jo, mina egna. Ja, man gör sina egna regler. Men de kan man ju ändra. Ja, precis. Ja. Nej, sådär. Just nu är den här jättekul. Och jag har ju upptäckt, jag har ju börjat läsa. Vi har startat en bokcirkel på jobbet. Och då läser jag på iPaden.
Så nu ligger jag jättemycket efter i poddar. För då sitter jag med iPaden i knät, läser och stickar. Mm. Och då är det så bra med slätstickning. Ja. För då behöver man inte titta, då kan man läsa samtidigt. Och det gick till och med så bra. Så fram- och bakstycket har några för många maskor. För jag var så inne i boken och bara liksom matade på. För efter, först ska man liksom öka, nu avslöjar jag lite här. Först ska man öka lite för fram- och bakstycke, och sen för ärmar, och sen lite för fram- och bakstycke igen. Men då behövde inte jag göra det här fram- och bakstycke igen. För det var klart. Ja. Och jag har inte dragit på någon lång kabel och provat, så jag hoppas att det funkar. Yes. Jag får liksom make it work. Yes. Ja. Så det kan, kan jag rekommendera. För jag gillar inte att lyssna på ljudböcker. Då sitter jag bara och tänker på annat. Så läsa bok med iPad, knät och sticka. Och just nu så läser jag om familjen Bridgerton. Så bra. Alltså det är sån här, det är som tantsnuskböcker på, från Pressbyrån. Fast lite bättre. Jättebra. Första säsongen finns ju på Netflix inspelad. Av familjen Bridgerton. Har du sett den? Jag har sett nästan 3 avsnitt. Ja. 2,5 kanske. Sen kom det någon annan och ville att vi skulle titta på något annat. Jaha, det fick inte komma någon annan hos mig. För jag såg klart typ alla avsnitt på en gång. Det var så svårt att göra. Jag behöver paus mellan avsnitten. Ja, nej, jag bara mata på liksom. Men boken och serien skiljer sig väldigt mycket. Och båda är lika bra. Det är inte ofta det är så. Nej. Tycker jag. Ja, det var ett sidospår. Men titta på familjen Bridgerton och läs familjen Bridgerton. Jag är inne på bok 4 just nu. Ja, jag la den i min läslista på Storytel. Ja, bra. Men jag just nu håller på att lyssna på en annan bokserie. Men det tänker jag också där, när man lyssnar, då kan man ju inte bestämma hastigheten. Eller kan man det? Jo, man kan ändra hastigheten. Jaha. För jag tror att när jag läser skönlitterära böcker så läser jag hyfsat fort. Mm, jo, men det gör jag också. Så då tar det så långt att du lyssnar, tänker jag. Min son hade en, skulle skriva en session, för ja, det är ju flera år sedan. Mm. Läste du boken åt honom? Nej, men jag skulle ju försöka hjälpa honom och liksom hur han skulle skriva. Och jag hade ju ingen aning om vad boken handlade om. Och han kom inte ihåg vad han hade läst. Så att, då läste jag boken så att jag kunde ställa rätt frågor. Ja, det är ju försäljare. Det tog bara en kvart. Ja, det är försäljare. Jaha. Det är så jobbigt när försäljare ringer, så blockar man numret. Nej, då ringer de från ett annat nummer. Ja, i alla fall. Ska vi gå tillbaka till stickning? Här är ett av mina pågående projekt. Och det här tror jag var nyinköpgarn förra gången. Ja, för det var där du satt och stickade på ridningen. Mm. Så det här är London House Yarn som har färgat. Och i färgen Always and Forever. Den hade Alla hjärtans dag färger. Så det här var en av dem. Och jag tyckte den var så fin, så då köpte jag den fast det blev tull. Ja. Ja, det är lite surt. Ja, men alltså jag har egentligen inget emot. Nu har jag bara börjat betala tull en gång och det är för flera år sedan. Tullen gör mig egentligen ingenting. Det är att Postnord ska ha, alltså deras avgift för att hantera tullavgiften så att säga, är ju högre än själva tullen. Jag tror avgiften var 75 och tullen var på 41 eller något. Nej, jag kommer inte ihåg. Men det var avgiften var högre än tullen. Ja, och det tycker jag Det är lite tråkigt. Ja. Mm. Men som sagt, jag har gjort hälar i German Short Rows. Som jag brukar göra. Det är skönt att sticka hälar med förkortade varv när man stickar med Magic Loop. Ja, det är jätteskönt. Då hamnar det. Kommer vi få se om en stund. Jaha. Ska du säga något mer om dem? Nej, alltså det här är min raststickning, mötesstickning, vänta på ridningsstickning, inte tänka stickning. Mm. Så det, jag behöver ha en sån ibland. Jag har just nu bara såna. Sockorna till lillebror är ju också såna, helt vanliga slätstickning. Här är ju, alltså det här var lite tänka i början innan man fick till ökningarna och när man skulle sticka fram och tillbaka i början. Men nu är det här bara runt. Och det är sista varvet, sen ska jag också dela av för ärmar. Så då fortsätter det med runt. Och sen så har jag en till kofta, den här tror jag att jag hade lagt upp sist. Men jag har inte stickat jättemycket på den. Det är så långa varv. Det här är också då slätstickning i 32 cm totalt. Och som ni ser så har jag inte stickat några
32 cm so far. Kanske 10 cm. Det här ska i alla fall bli en solange. Och jag vet, jag har ju lite, alltså min vad heter det, bild av hur jag ser ut stämmer inte riktigt med spegelbilden och verkligheten. För när jag la upp den här och började sticka, och så tänker jag, men gud vad stort det blir. Det stickas alltså nerifrån och upp, vilket jag heller inte gör så ofta. Och ni ser själv, det är jättestort. Och sen så i alla fall så reste jag på mig och liksom så här höll upp den runt mig. Och inser att jo, men det här som var så stort, det blir ju faktiskt jättebra. Jag är lite större än vad jag tror. Jag tycker det är lite roligt. Den jag har också svårt att bedöma hur stor jag är. Alltså när jag tänker mig själv på bild, då ser jag mig hur jag såg ut i gymnasiet liksom. Men det är ett tag sedan. Ja, det är jättelänge sedan. Nu ska vi se. Garnet beställde jag från Yarn and Garn, tror jag det var, i somras. Då skulle hon sluta med de här. Roslyn från Cascade. Och jag kommer ihåg när hon fick in de här, då tänkte jag att det här garnet måste jag köpa och sticka i. Men det är ändå en timme att åka till Västerås för oss. Och jag vet, någon gång när jag och äldsta barnet skulle till Stockholm, för det var det här Horse Show i december. Det var before corona. Så stannade vi i Västerås och då så köpte jag inte det här. Jag tittade på det, men jag köpte det inte. Sen lägger hon då upp att hon ska sluta med det. Och jag blir såhär, men nej, det kan hon ju inte göra. Jag har ju inte hunnit köpt och inte hunnit sticka. Men då skickade jag ett meddelande och frågade om hon kunde skicka. Och det gjorde ju hon. Så det, jag sa då, men jag vill ha 5 nystan utav den gröna. Tog en skärmdump och så här ringade in den gröna så det inte skulle bli fel grön. Och sen så skickade de till mig. Så då blev jag jätteglad. Och då visste jag inte alls vad jag skulle sticka av det. Men nu har det blivit en solange. Och det är alltså 65% ull och 35% silke. Och det ska egentligen vara stickor 4. Men till solange så är det stickor 3. Men jag tycker att tyget blir väldigt fint. Man måste inte gå på vad det står på bandrollen. Jag vet. Beror på vad man vill ha för något. Vad man ska göra. Så tänker jag också. Ja. Men det är inte jätteroligt att sticka med. Det är liksom, det är lite kämpigt. Det tar emot lite. Det blir inget riktigt glid. Och det tänker silke jag. Borde ju vara liksom. Ja. Fast det är inte supermjukt. Nej. Bara. Och det där jag tänker också. Hade jag då haft tjockare stickor så kanske jag hade fått mer glid. Men jag tycker att tyget blir jättefint. Så jag skulle inte vilja byta. Det som är huvudsaken. Ja. Ja. Så jag tragglar på med mina superlånga varv. Men som sagt, det går lite sakta. Den här har jag främst stickat på när det stora barnet rider och jag sitter i värmerummet och tittar på. Jag fattar inte, alltså det är ju 8 barn i hennes grupp som rider. En mamma till och jag, vi sitter i värmerummet och pratar och jag stickar. Alla andra står ute på läktaren och fryser. Varför vill man frysa? Jag vet inte. Nej, jag fattar inte det heller. Nej, jag hatar att frysa. Ja, jag med. Jag sitter i värmerummet och stickar. Ja, är det min tur nu? Ja, nu är det din tur. För nu har inte jag några fler pågående. Nej, jag har tappat på. Nej, jo, jag har ju min kjol. Men den tror inte jag att jag har stickat på sen sist. Nu, det är också långt. Det här med icke märklop och härlapp. Ja. Jag stickar alltså ett par socker som heter Wild Angelica. Och du vänder sådär ut och in när det är flerfärgstickning. Jag tar ut och in när det är flerfärgstickning. Men här har jag stickat här lappen. Den här är klar. Och jag ser väldigt fundersam ut på hur många stickor har. Ja, här sitter du på en rund sticka. Här sitter ena halvan på en rund sticka. Se om det är så mycket garn nu. Men jag är envisas med att sticka båda samtidigt. Ja, fast det är ju det bästa. Ja, alltså jag blir så, jag gör vad som helst för att få sticka samtidigt. Ja. Och sen har jag stickat, sockan stickar jag på 2,25 år. Och sen har jag stickat härlappen på 2 år. Och så då har jag tagit sticka härlappen på strumpstickor fram och tillbaka.
Och här håller jag ju, jag har några varv kvar på hallappen. Och sen ska jag göra såna här minskningar. Och så plockar du upp sen på kanten. Nej, sådana minskningar först ska jag. Ja, jag gör ju sådana här minskningar. Och sen kommer jag plocka upp längs kanten. Och då tar jag igen. Med Magic Loop. Med Magic Loop. Så att då kommer jag fortsätta här. Så att de sitter ihop. Så att just nu är det liksom, det är trådar överallt. Ja. Det är inte riktigt virvar. Så helst, det bästa är ju om man sitter stilla och stickar hela lappen så att man har nystran där man vill att de ska vara. Men det... Jag får lite panik när jag ser det. Ja, lite. Ja. Det är bara så här, vill jag ta upp det? Men rörigt. Ja, men det är en bit på hallappen. Och, sen, och hallappen när man ska, när man stickar i det här mönstret, så tycker jag att man ska ta från insidan av garnbollen. Så att jag har fortfarande... Varför då? Jo, för sen när jag börjar plocka upp, så ska jag plocka upp med två färger och då börjar jag längs den här kanten. Okay. Så att det blir två extra trådar att fästa. Men det kan man leva med. Det kan jag leva med. Mm. Det känns rätt rimligt att göra det så faktiskt. För då har jag liksom båda färgerna här samtidigt. Annars så skulle jag ju vara här uppe och börja plocka upp längs den här kanten och sticka den här biten. Mm. Och då har jag bara en färg. Ja. Och då blir det inte riktigt som det är tänkt. Nej. Nej. Vad är det för mönster? Wild Angelica. Mm. Mm. Och jag kommer fortfarande inte ihåg vad designen heter. Men hon heter The Running Yarn på Instagram. Och som sagt, de här har blivit lite långkörare. Det är okej med långkörare. Jag kan vända. Det här ser de ju ut. Inga glasar. Ja, det blir fint i alla fall. Ja, jo, men det känns bra. Mm. Och jag har ju valt färgerna i det här till de här sockerna för att de ska matcha min sommarkofta. Nej, men så det känns bra. Ja. Mm. Bra där, då får du ta nästa. Jep. Yep. Och jag stickar på min annan tid. Jep. Den gillar jag sticka. Jag vet inte om jag har stickat så mycket på dem. Jag vet att jag har stickat lite sen sist i alla fall. Jag kommer inte ihåg om jag hade gjort hälen. Eller, ja. Men jag hade stickat in tråd för häl. Mm, du gör istiks häl. Jag gör istiks häl. För att hälen ska vara i det här garnet som jag har till tårna. Och då tycker jag det blir snyggt att man liksom stickar runt. Ja, ramningen följer ju på ett annat sätt. Ja, det blir ju en annan ramning då. Och sen har jag ju de här flätorna. Man kanske ser bättre om jag stoppar in en hand. Då har det några trådar. Här fram ser det lite ut som hjärtan. Men jag hänger inte. Är det dina eller mina glasögon som ligger där? Det ser ut som mina. Vill du? Du kan prova dem. Nej, vi tittar om jag ser så mycket idag. Nej, du verkar se lite sämre än vad jag ser. Jag är enögd. Jag ser i alla fall väldigt dåligt med jämna mellanrum. Mm. Sen här har jag två kablar för att man behöver ha två. Men de är ju trasiga. Ja, jag vet, det är en som är trasig. Men det funkar när jag bara ska göra kabelstickning. Eller så här. Flätstickning så heter det. Ja, så här kan det ske med kablar. Jag tror jag har en andra ligger hemma. Fråga min man så här, tror de går att laga? Ja, säger han. Men jag har inte försökt den. Jag är så trött på alla grejer som ligger så fort något går sönder så slänger. Jaha, nej men det är ju Chego. Ja, men jag slänger ändå. Nej. Jag älskar att slänga saker. Åka till tippen är faktiskt jätteroligt. Ja. Om det är trasiga saker kan jag slänga dem. Ja, men den är ju trasig. Ja, men den kan fortfarande användas. Mm. Så. Så, nu är jag klar med mina pågående. Ja, jag med. Mm. Och jag har inte köpt något garn sen sist. Det har jag. Ja, då får du visa. För jag var på fårfesten annorlunda. Det var inte jag. Jag såg delar på Instagram. Mm. Men jag har precis köpt husvagn. Mm. Så nu går alla pengar till att liksom köpa täcken, köpa kuttar, kastruller. Det är ingen som vill ha husvagn hemma hos mig, så det behöver inte vi köpa. Nej, men den här färgen från Moods of Color. Den är jättefin. Hidden Treasures. Jag vet inte. Ja, det blir spegelvänt. Den har jag tittat på hur många gånger som helst. Men det är en Sofia-färg. Ja. Och jag vet när vi var på fårfesten förra året.
Innan allt började. Innan allt började. Då köpte ju Carolina, din stickkompis. Ja, köpte hon den då. Ja. Och jag vet, jag har ju kollat på den så många gånger. Ja. Och nu köpte du. Nu tänkte jag, nu ska jag banna mig köpa den. Ja. Och sen köpte jag ett grått också. Grått grått. True Corridale. Och det är ett sånt här som är icke-superwash. Jajamän. Mm. Så den heter Cardi Grey Moods. Och det här är ju hennes soft. Jag tror jag har den här färgen. Jaha. Det är hennes soft soft. Jag känner igen den. Den har hon ju så många fina färger på. Ja. Ja. Ja, det kan bli dyrt när man träffar Moods of Colors på mässor. Ja. Så är det. Och sen så var jag också på Fårfesten annorlunda. Fast den här var jag faktiskt i butik. För det var Lilla Ullboden i Kumla. Ja, har du kommit dit nu? Ja, yeah. Jag är där. Hon har mest ullkläder. Ja. Med lite ullgarn från Ullcentrum. Så att jag köpte 3 härver. 2 trådigt grönt. Och jag, egentligen ville jag ha ett 3 trådigt. För jag hade sparat in en tröja jag ville sticka. Men har du redan stickat med den där färgen? Nej, nästan den här färgen. Nästan. Och så nu har jag ju inte kvar den koftan. Nej, just det. För den gav jag bort. Den gav du bort. Den gav jag bort. Ja. Sen håller jag ju på och spinner ett garn, eller ett grönt garn till en tröja. Men tänkte att, vad gör det om jag har 2 gröna tröjor? Nej. Jag tror att jag vill göra en till laxå. Ja. I den färgen. Jag är så sugen på att lägga upp en laxå. Mm. Sen är det de här plupparna som jag inte vet vad jag vill ha för färg på. Nej. Men det går ju inte åt så mycket garn till dem, så det kan man ju ta. Jag har massor med 2 trådar i påsen där. Ja, nej, men så det är inte så svårt att fixa till några pluppar. Nej. Faktiskt. Det är det inte. Nu byter jag stickning här, för jag kom så långt så jag ska ta för Emma. Och det vill jag inte göra. Ja, nej, men så det var trevligt. Så jag har köpt lite garn. Ja. Mm. Bra. Yes. Ska vi nu berätta varför vi började sticka? Nej, vi skulle ju ta och kolla. Ska vi ta det? Eller ja, det skulle vi ta vårt mest använda plagg? Eller ska vi ta båda? Vi kan ta båda. Ja, vi tar båda. Länge har vi spelat in? Det är bara en halvtimme. Ja. Då tar vi lite till. Då tar vi lite till. Jag börjar med varför jag började sticka. Och det här vet jag att jag har berättat en gång. Men någon gång vårterminen 2009 så läste jag denna bok. Livets aviga och räta av Kate Jacobs. Och det handlar helt enkelt om en kvinna som har en garnaffär i New York på Manhattan. Och hon startar upp ett stickcafé. Och jag blev så sugen på att sticka när jag läste den här. Så jag åkte iväg till ett köpcentrum här i närheten. Köpte garn och jumperstickor. Och stickade en halsduk fram och tillbaka i vad jag trodde var mossstickning. Men det var resårstickning. Så den drog ihop sig. Och den har jag inte kvar. Men det var liksom, det var startskottet för mig. Och sen var det inte så mycket mer än så. Jag började sticka, helt enkelt. Och du stickade en Pippi-tröja? Ja, projekt nummer 2 blev en Pippi-tröja. Den har jag ligger någonstans. Och den stickades i delar. Och jag satt när alla delar var klara och försökte sy ihop. Och det var ju helt omöjligt. Det gick ju inte. Så då ringde jag till farmor och frågade om hon kunde sy ihop den åt mig. Och hon fick delarna en fredag eftermiddag. Och lördag förmiddag lämnade hon den färdigsydda tröjan till mina föräldrar. För de bor rätt så nära varandra. Så hon gjorde det lite snabbare än mig. Och mycket, mycket bättre. Och trådarna var fästa och liksom allt sådär. Då var den liksom klar. Hon hade tränat lite på det här. Hon har tränat väldigt mycket på det. Hon har ju frågat mig, för hon vill ju sticka bebiströjor utan att behöva sy ihop dem. Och jag har skrivit mönster, men hon får liksom inte riktigt till det. Nej, hon var ju jättesugen på märkklubb ja, också. Men det tycker jag är lite kul med henne. Hon är ändå 80 plus, snart 90. Men hon tyckte märkklubben var svår. Ja, men ändå att hon liksom ser nya grejer och vill prova på. Ja. Det tycker jag är roligt. Så jag började sticka genom att läsa en bok. Mm. Och jag tror att det ska finnas en uppföljare det finns till den här. Jag har en, fast den är på engelska. Ja, det orkar inte jag läsa. Nej, det är jättejobbigt att läsa på engelska, så att jag har inte tagit mig igenom den. Men jag tänker, nu när jag har kommit igång att läsa igen, och nu köper jag inte böcker längre, utan nu läser jag via app. Jag tror,
Så ja, jag har ju Storytel och den finns inte på Storytel. Jag har BookBeat. Ja, jag får kolla om den finns på BookBeat. Ja. Jag tycker det är lättare att lyssna på engelska än att läsa på engelska. Ja, nej, det är lika svårt. Nej, det tycker inte jag. Det tycker jag. Du då, varför började du? Jo. Varför började du sticka? Varför började jag sticka? Ja, jag tror att, alltså jag började ju virka. Ja. När jag fyllde 30 då fick jag en virkad mössa. Då var de här skidkillarna som jag inte kommer ihåg vad de heter. De här stickade med OS-mössan? Ja, inte OS-mössan. Den kommer ju se kask. Det är ju märket. Kask, det är ju en hjälm. Ja, jag vet. Jag tror egentligen att det är märke på en hjälm. Ja, det kanske är. Jag är inte säker. Men kask heter märket. Och de, det var några så här extremskidåkare som började virka. Så att jag fick en sån mössa när jag fyllde 30. Och sen då var ju Anton var bebis. Så jag var föräldraledig. Mm. Så då köpte jag vid föräldrar. Och i en av de tidningarna så var det ett mönster på en virkad mössa. Jag blev så att nej, jag vill göra det. Och sen tror jag i mitt undermedvetna visste jag att jag skulle behöva skaffa en ny hobby. Ja, det kan jag förstå. Ja. Jag hade ju redan avslutat en hobby långt tidigare. Och det var ridningen. Ja, precis. Så då virkade jag en mössa. Det skulle passa min treåring. Och den passade? Min man. Den var inte duggfin, jag tror inte han ville använda. Använde han den då? Nej. Han hade väl på sig den någon gång, men nej, den repade jag upp till slut. Ja. Men Ida fick en annan mössa i det mönstret som faktiskt passade henne. Ja. Så det svåra liksom, det var ju inte själva virkningen, utan det var ju att läsa mönstren som var det krångliga. Och det tyckte väl likadant när jag började sticka, och det gjorde jag ju 2010. Ja, alltså när jag började, det tog väldigt lång tid. Alltså Pippi-tröjan fick ju klart alla delar förutom själva monteringen. Men sen tog det jättelång tid innan det liksom faktiskt blev något av mitt stickade. För jag hade så svårt för att läsa mönster. Och ja, men det... Jag vet, jag tittade på typ Järbo Drops och fattade ingenting. När jag upptäckte Ravelry och med de här berättande mönstren, då föll poletten ner hos mig. Och jag vet att jag köpte ett mönster på en Pippi-tröja. Och alltså det låg så länge. Och jag vet, jag läste igenom det ibland. Men nej, jag fattar inte vad jag skriver. Nej. Och jag vet inte. Jag kollar inte. YouTube var väl inte så stort då? När kom YouTube? Det fanns nog, men det var inte jättestort. Nej, då. Så att det var liksom inte det här googlandet och instruktionsfilmer. Utan jag läste ju bara mönstret. För jag vet då när jag började sticka, typ dagen efter, alltså jag hade ju bara suttit och stickat räta maskor fram och tillbaka. Uppläggningen tror jag kunde googla mig fram. Men jag fick inte till de aviga maskorna, för det vet jag att mamma visade mig. Och sen när jag väl började med Pippi-tröjan så var vi hos Sickan, våran storebror, någon gång. Och då var farmor med. Och då vet jag att hon förklarade för mig att nej, men när du har den här släta delen mot dig, då ska du göra räta maskor. Och när du har den här bubbliga delen mot dig, då är det aviga. Ja, det där hade jag. Första, mitt där första stickade projekt var ju typ en bolero. Alltså det är typ två ärmar. Jag har den hemma kvar någonstans. Och på resåren, jag satt ju och räknade räta avig, avig. Och så, nej, nu kommer jag av mig, nu måste jag börja om. Ja, det var jättesvårt så här, att se vilken maska man skulle ha. Jag kunde inte liksom läsa av stickningen. Nej. Det tog ett tag. Och aviga hade jag också jättesvårt med. Jag vände inte du på dina maskor? Ja, jag stickade ju vridna maskor. Ja. Jag hade ju läst din bok som visade hur man skulle sticka aviga. Och jag gjorde som jag tyckte att det var i boken. Ja. Men då blev de ju vridna. Ja, för jag kommer ihåg sen när du stickade det räta varvet. Då fick du ta i bakre maskbågen för att det skulle bli rätt. Men sen efter halva sjalen så lärde jag mig. Så att det är lite olika masker i sjalen. Eller i boleron. Så får det vara när man lär sig. Det är ingen som tittar på det. Nej. För nu ligger den i garderoben så det är ingen som ser det. Men ja, det är ändå lite kul för vi började faktiskt nästan samtidigt. Omedvetna om att den andra började. Det tycker jag är kul. Jag vet, julen 2009 så fick jag en, eller jag hade önskat mig en stick- och virkbok. Det var både stickat och virkat i den. Ja, den. Jag tror den är retro. Ja.
Och kolla nu heter. Vintage någonting heter. Ja. Bara droppsgarner i mönstren. Ja. Man måste ju inte använda samma garn som det står i mönstret. Då gjorde man ju det. Ja. Alltså, vad gjorde jag där? Stod det där garnet och tog jag det garnet. Ja. Men så var det ju. Innan man lärde sig att byta ut och garntjocklekar. Precis. Yes. Sen har det liksom bara blivit mer och mer. Ja. Från att vara liksom en korg. Till att bli ett helt liv. till att ha flera garnlådor. Den där TikToken du skickade till mig. Ja. Vad var det? Ja. Ja, men jag har bara en låda med garn. Ja. Och hennes man säger, när ska du sluta kalla vårt hus för låda? Ja. Jag kan ju faktiskt kalla min familjs hus för en låda. För det ser faktiskt ut precis som en låda. Ganska stor låda. Ganska stor låda, men det ser ut som en låda. Mm. Så, ja. Det var varför vi började sticka. Och det nu? Eskalerade. Det eskalerade väldigt mycket. Mm. Jag vet när vi flyttade till huset, då hade jag typ en byrålåda med garn. Det tyckte Robban var mycket. Allt är liksom beroende på vad man jämför med. Ja, fast han säger faktiskt ingenting. Alltså inte ens när det ligger framme och dräller sådär. För jag tänker att jag har min hobby och han har sin hobby. Ja, nej, min man säger inte så mycket heller. Det är mest min dotter som tycker eller om jag lägger saker framme. Det gör inte någon. Ingen av mina barn heller. Nu börjar vi ta. Ska vi ta mest använda plagg? Mm. Mitt mest använda plagg stickade jag faktiskt förra året. Det är ingen skönhet på något sätt och vis. Men så skön och väl använd. En helt vanlig tröja. Jag har utgått från flax. Men jag har lagt till lite förkortade varv. Varav ena vändningen är jätteful. Men det är bra för då ser jag vilket som är bak. Lite ballongaktiga ärmar. Supersköna. Det mörkblå garnet tog slut och ersattes med ett brunt längst ner. Sen tog det också slut. Annars hade den kanske blivit 2 cm längre. Men det sket sig. Det ljusblå garnet är lammull från Magasin Duett. Det mörkare blå garnet är, vad heter det? Coast. Som jag då också köpte från Magasin Duett. Det bruna är lammull. Alltså sen är det inte så mycket mer att säga. Den är så skön. Jag har den till jobbet. Jag har den när jag går ut och går. Jag har den till lekparken. Jag har den när jag sitter hemma och fryser. Alltså mer baströjor till mig. Jag har den ljusrosa flax som ligger på jobbet. Så där som jag tar på mig när jag ska gå ut och vara rastvärda med eleverna. I det här garnet är den flaxen. Så den ser ut så. De två tröjorna använder jag nästan dagligen. Så sköna. Mm. Och jag har med mig två plagg. Här har jag en kofta. Islands kofta. Och jag tror att den heter Vårmorgon på svenska. Det är ett väldigt fint mönster. Ja, det tycker jag med. Jag är jättenöjd med färgerna valt. Men anledningen till att den här är min mest använda, det är för att jag har den på jobbet. Det är de här vardagsplaggen som man liksom använder. Och jag stickade den för att jag ville ha den på jobbet. Och jag jobbar ju, jag är förskollärare, så jag jobbar på förskola. Och man vet aldrig riktigt vad som händer med kläderna på förskolan. Nej. Så att det här med att ta på sig fina kläder, no. Så här. Smutsfläck. Det är faktiskt lite roligare i skolans värld. Man kan vara lite mer finklädd. Mera smutsfläck. Jag har någon på ärmen också såg jag. Nej, men det är yoghurt, barnspiller, barn sitter nära, de tar på en. Och det är, I know. Det är sånt man får leva med när man jobbar på förskola. Jag vet, när jag jobbar på förskola skulle jag väcka en unge. Satt jag honom med mitt knä och så här, vakna. Då blir jag helt blöd. Kissar på dig. Han kissar på mig. Så. Sånt som händer. Ja. Nej, och mönstret är den korta ärmad, men jag vill ha långärmad. Så jag stickade ärmar. Och sätter på. Den är stickad nerifrån. Knappkanterna, knäppknappkanter, de har jag virkat. Så att de rullar sig lite där uppe.
Men det gör inte så mycket. Vad är det för garn då? Det är lättloppig. Jag gillar inte lättloppig. Jag vet det, jag har hänt barn som sitter i mitt knä och tycker att det sticks. Ja. Jag förstår dem. Knapparna hittade jag i en knapplåda som jag fått av efter min mormor. Eller våran mormor. Vi hade ju samma mormor. Ja, precis. Jag är samma mamma. Ja. Men jag är mer lik mamma och mormor än vad du är. Ja, jag vet. Jag är mer lik pappas sida. Ja. Yes, så den är väl använd. Och det jag har lagat. Du satt och visade lagningarna in. Här, både på kroppen och på ärmen. Här har jag lagat på kroppen och se här börjar det bli slitet på ärmen, så det är snart dags för en tillagning. Och ibland frågar barnen, varför har du samma kläder på dig? Men, ja, här är mina jobbkläder. Yeah. Försöker förklara att man kan få färg på dem, man kan få matrester och allt möjligt. Ja, så är det när man jobbar med småbarn. Yes. Yes, nu har du någonting mer. Åh, mina gigantiska mandeluckor. Är du så där stor? Nej, de är stora för mig. Så stora är inte jag. Men det roliga är att när jag tvättar dem, då drar de ihop sig ganska seriöst. Jag visar mitt äldsta barn så här, efter tvätten, bara, oj så. Så man ser att de drar ihop sig. För nu ser de ju helt gigantiska. De är jättestora. Det här är Majas mandeluckor. Det är Majas mandeluckor. Och de är stora. Mm. Men du ser inte använt dem mycket. Jag har använt dem jättemycket. Mm. Här är de. Är det mer lagningar än det var originalgarn. Så att det, och jag är ju förskollärare. Jag cyklar till jobbet och har gjort hela vintern i stort sett. Så att de har mycket kjol. Ja. Så att de är jättesköna att ha på sig. Så att de här har jag använt i stort sett varje dag. Mm. Hela vintern. I alla fall när jag har jobbat. Jag har ju också stickat ett par mammalockor en gång. Men de blev så stora så jag gav dem till mamma. Vilket är att nu har mamma gått ner i vikt. Och jag har gått upp i vikt. Så nu får jag väl snart tillbaka då. Jag har stickat två par mammalockor. Ja, jag vill sticka ett par till. De mina första blev ännu större. Nej. Så de fick min kollega. Hon bara, åh, vad skönt. Ja, jättebra. Med bort. Ja. Ja. Och nej, jag vet att hon använder dem. Ja, nej. Ja, min plan är att sticka ett par till. Och jag vet... När man såg måtten på Majas mammeluckor så var ju det ett mindre mått än vad min rumpa. Jag kommer inte ihåg måtten exakt. Och jag vet, då la jag till några maskor för jag tänkte jag vill inte ha dem för små. Jag vill ju få plats med rumpan liksom. Men då blev de ju jättestora istället. Det är ju det här med att kolla masktätheten. Ja, men det är ju jättetråkigt. Jag vet. Ja. Ja, är du bra på det eller? Nej, men jag har köpt en maskemåler. Ja, jag med. Ja, den ligger på bottenvåningen. Mm. Jag kanske ska kolla den här innan jag sticker så mycket mer. Ja, på samtidigt, du har ju mätet runt dig. Ja, jag tänker det. Ja, alltså, man får ju liksom ta det med lite beräkna när man sticker någonting. Att det här, jag måste mäta och kolla. Man får ha lite så det är när man missar och kolla på sig. Men det är det som jag tycker är så svårt nu när jag sticker nerifrån och upp. Jag är ju en uppifrån och ner människa. Ja, men. Det kan jag tillägga när jag stickar den här nerifrån upp. Ja. Så kan det vara lite, alltså man vet ju inte riktigt hur stort blir oket, hur blir det? Och jag var så orolig, shit, kroppen, kommer den bli för kort nu? Jag vet att jag har ju en kjol på jobbet som också är min jobbkjol som jag har sytt. Och den sitter ju i midjan. Typ där, och blir så att, jo men den täcker ju där. Så är det samma gång? Typ på tröjan, eller vad? Nej, det här är supersoft. Aha. Mm. Men kroppen blir bra, det är bara att ärmarna är lite korta. Ja. Så jag tänkte, det är en sån där svår grej. Ja, och de trodde jag inte skulle bli korta. Så tycker man uppifrån och ner, då kan man prova på ett helt annat sätt. Alltså ärmar tycker jag är lite svår att få rätt längd i alla fall. Ja, men då kan man minska och förlänga. Nej, men så jag tänker, om det blir någon dag när jag ska, för det här är ju jättesliten. Där har ju mudden gått sönder lite. Om det blir så att jag någon dag kommer sticka av muddarna, då kan jag sticka dem lite längre. Vi får se. Ja, vi får se. Yes. Du har en lash på dig, säger jag. Ja, jag har min lash på mig. Och här har jag, min lash ligger. Men min lash är trasig som jag ska laga. Har du fortfarande inte lagat den? Nej, det har jag inte. September? Ja. Upptäckte jag hålet. När jag var
lyssna på Maja. Ja. Men jag använder typ aldrig min lash. Trivs inte riktigt i modellen. Mm. Så när jag har lagat den här så ska Elisia få den. Aha. För hon har sagt att hon vill ha den. Jag tvättade min lash i maskin på ulltvätt såklart. Aha. För ett tag sedan. Här, hålet. Ärmarna, de blev ju som korvskinn efter tvätten. Oj. Och de var inte så här tajta innan tvätten. Kan man inte bara dra i de här och knyta lite? Alltså jag, du är jätteduktig på att laga dina kläder. Jag är, tycker det är så tråkigt. Men det går ganska fort. Ja, det vet jag. Kan jag laga mat om du har garn kvar. Ja, jag kan göra det innan jag åker hem. Det går ju fort. Så bra med syskon. Det är inte så svårt. Nej, det är inte. Bara jättetråkigt. Bara ge mig en nål och tråd så kan jag laga innan vi åker. Ja, vi löser. Yes. Ja. Mm. Då var vi klara. Jajamän. Ja, då säger vi hej då. Hej då. Så syns vi om en månad igen. Typ. Hej då.